sist om tio då folk var så nöjda. Ingen vart locka till strejkar och slikt. Da småfolk var småfolk och aldrig vart annat. Men böjde sig roligt och gjorde sig plikt. Om löna var lita, nej visste det galt. Och passe sitt arbete för slike. De visste att pengarna inte var allt. För det sa nog alltid de rike. Prästarna flätta i såg i prejkene sin om Guds frykt och fri. De refsar den kravstore mentaliteten, materialismen som rår i vår tid. De fattige är av vårt jordiske salt och arvar det eviga livet. För prästar är pengarna långt ifrån allt, men lön efter regulativet. Ikke bør smittas da mammon er høvelig grunn for eit snaut honorar. De hevdast med patos av ulike sjefar som sjølve sitt trykk på den gasjen de har. De talar om tider av kunstnarar svalt og likevel var eminente. De sier at pengane ikke er alt og neppe så bra for talentet. Direktörer och statsråder har sina super. Av kända appellar känn först och främst den. Spänn livrejma in och jobb till du stuper. För nu är det kris och nedgång igen. Sätt tempo upp från ett vanläget trallt till landet och staten sitt bäste. Kvän säger att pengarna inte är allt. Jo, den som stick av med det mesta. Thank you.